Hej då! Hej då! Ha så roligt nu. Krya på dig, älskling! Tack så mycket. Det var en fullastad supp det där. Ibland blir det inte som man tänkt sig. Niklas har blivit magsjuk så att det blev ingen vattenfall för oss idag. Jag har laddat upp med Resorb och blåbärssoppa till honom och han har sovit hela förmiddagen. Men nu vågade vi lämna honom och båten en stund. Tagit oss in till stranden. Oskar och Erik, de leker cementfabrik här. Bygger en massa cementkakor med sand. Och Nils här bakom mig, han gör ett bageri. Så jag ska få en leverans av kakor. Är det här som är bageriet? Stora kakor. Stora kakor, där ligger det 4 kakor. Och mamma har beställt en big-leverans. Hur många kakor är det på en big-leverans då? 9 kakor. 9 kakor! På en small leverans är det 3. På en medium är det 6. Och på en big är det 9. Okej. Och det är stora kakor. Ja, de Olika former stora. ser jättefina ut. Hur går det på cementfabriken då? Vi lagar grejer. Lagar ni grejer? Är det saker som har gått sönder? Vi leker att de har gått in, men egentligen så gör vi någonting som ser ut som en bricka. Till och med med... Oj, den här lilla snabba saken, vad gör han? Han hämtar lite grus i vattnet så det ny sak, inte grus. För längst ner är det grus och det fungerar inte lika bra. Nej, man ska ha icke-blöt sand. Och i vattnet. Grussand blir jättebra cementsand om man lägger den i vattnet. Ja, nu har de suppat in till stranden här då, och när jag klev fram på fördäck så såg jag följande. Vi har spruckit våran däckslucka här. Det var inte alls bra. Och vi hade pejl på 2 stycken nya. Som en båt här i Nukuhiva skulle ha haft, men de hann lämna innan vi kom hit. Det tog lite längre tid för oss. Men ja, det här var inte så bra. Får tejpa så att det inte kommer in i vatten när vi seglar vidare. Ja, och jag har ju blivit sjuk då. Här har haft någon form av typ maginfluensa eller vad det kan vara. Det kanske är någon parasit, vem vet. Vi bytte ju vik här för att få sova lite bättre, men nedsidan är ju att det blir betydligt längre att ta sig till vårdcentralen om det skulle behövas. Men vi hoppas att det här går över. Men det är ungefär en vecka nu med ska man säga, smärta eller ja, alltså ömhet i bålen. Så vi får väl se om det går över snart eller om vi måste försöka uppsöka vårdcentralen då. Annars är det ju en jäkligt mysig vik det här. Det är höga bergsklippor runt om. Det är nästan 1000 meter högt. Alltså. Man kan sitta här och titta på spektaklet i timmar. Och det gör jag typiskt sett också nu då när jag är hemma och rekupererar mig. Medan de andra går till stranden och rastar sig lite grann. Denna video är sponsrad av Readly. Vi försöker vara här och nu och njuta av detta fantastiska landskap och allt som Nukuhiva har att erbjuda. Men det är också så att vi ska segla västerut och vi har nya platser att upptäcka och inspireras av. Så just nu håller jag på att läsa på om nya platser och passande nog så har vi fått tillgång till appen Readly i 2 månader gratis som har över 1000 magasin och titlar. Jag har tittat och läst runt bland båttidningar och resemagasin för att inspireras och se vart vi kan ta vägen och vad det är för platser vi vill upptäcka och utforska mer av.
Jag tycker att det är enkelt att välja kategorier och språk i appen, och en av mina favoriter är också att det går att ladda ner tidningar så jag kan läsa dem när jag inte har wifi och när jag är offline. Och det passar oss väldigt bra, för vi är ganska ofta på sådana här udda ställen där det kanske är lite svårt att få tillgång till internet. Tycker du att det låter intressant så kan du också prova appen Readly gratis i 2 månader. Klicka på länken i beskrivningen. Ett annat plus är att det finns tidningar för alla åldrar, så även barnen kan läsa tidningar i Readly. Det är perfekt med digitala tidningar för oss som har begränsat med plats för fysiska tidningar, och barnen läser massa just nu. Registrera dig via länken i beskrivning eller använd QR-koden här uppe så får du också Readly 2 månader gratis. Du kan när som helst avsluta prenumerationen utan någon bindningstid. Så passa på att inspireras av båtliv eller resor, eller låt barnen läsa sina favorittidningar. Nu ska vi till vattenfallet. Ja, och då ska vi gå längs med den där floden. Och Ja. ibland över. Och ibland över. Över och under floden. Tror du det kommer gå bra, Erik? Vi fick byta skor här för vi var tvungna att vada in. Men vi har med oss gympaskor också, eller vandringskängor. Och se vad som blir bäst. Se om jag pappa behöver hjälp där ute, kanske att dra hit jollen. Nu drar vi upp dingen till floden här och ska knyta fast den i ett kokosnötträd. Det var lite olika djup här, så jag har blivit ganska blöt. Men det är äventyr, det är spännande. Nu börjar dagsäventyret till vattenfallet. Är du taggad, Nils? Ja, det är det skoj. Ja, då avslutar vi min magsjukeperiod här med att göra landfall här i Hakkajärvi, vad heter det? Något sånt. Vi är på väg upp till vattenfallet och måste försöka först bara förtöja jollen så att den överlever. Vi har gått in här bakom en flodkrök och det är lågvatten just nu, så det var ganska svårt att komma upp här. Vi fick ta hjälp av våra tyska vänner och släpa jollen tills det blev djupt igen. En bit uppströms så blev det djupt i alla fall, så vi behövde inte bära den hela vägen som tur är. Vi måste räkna med att vattnet stiger en hel meter från när vi kom in. Man kan titta på sjökortet, finns det liksom tidvattentabeller. Så nu har vi lagt oss här bland lite ruskor på en strand innanför flodkröken då. Hoppas få tillräckligt skydd för att jollen ska ligga kvar här tryggt och säkert när vi kommer tillbaka om 4, 5, 6 timmar. Så det känns väl okej ändå, tycker jag, det här. Det är alltid lite så här nervigt annars. Det här är ju en jäkligt viktig pryl för oss och det är lätt att ha sönder den. Eftersom att det är en stor badring egentligen. Så nu ska jag hoppa i land här och möta upp med Malin och de andra. Så ska vi se vad vi kan få till idag. Häng med! Ja, så där borta kom vi in. Sen fick vi ta oss längs med flodkröken här då, runt in till den här ganska mysiga lagunen. Där vi nu ligger ankrade och förtöjda. Sen ska vi väl följa den här ån uppåt berget, upp i dalen. Och se om vi hittar ett vattenfall till slut då. Så då går vi. Och de här bergen är ju alltså sagolika. De är ju någonting annat. Och de blir spetsen här uppe är svårt att se, men den är 700 meter hög, toppen på det vi ser nu. Tyskarna var lite smartare, de tog bara en svämpaddelbräda, en SUP. Lite lättare att göra sig av med när man kommer fram till stranden. Men vi har ju barn och ganska mycket packning, så då får man passa på och använda jollen. Här borta ligger byn. En
5 minuters promenad längs stranden. Där borta står de. Här ser vi blivande kokosnötspalmer som springer upp ur en varsin lagom mogen nöt. Det här blir aldrig gammalt. Alltså det är så svårt att ta in det här. Men vi funderar lite grann på om vi ska stanna här längre eller om vi ska blåsa vidare till Asien. Det är inte alltid så lätt val. Yes! Oscar, do you want one? Thank you very much. Mom, okay. Två bananer i ett stall. En tvillingbanan? Ja. Wow! Och jag har fått massa bananer här med oss till resan också. Är ni redo nu? Ja, så här inne kan man då betala för den här promenaden som kostar 1000 lokala pengar per vuxen. Och då skulle man få frukt också efteråt. Varning för fallande stenar. Nu kör vi. Jag är tjurig. Är ni tjuriga? Nej, men den där kanske är tjurig. Var någonstans? Mamma kastade bananskal till honom och då... Var? Där borta. Där? Oj, ja det var nära. Mamma kastade bananskal till den och den käkade upp den. Ja, okej. Fast det var bara inte var någon banan, det var bara bananskal. Okej, ser ni fram emot det här då? Ja. Ja, och de bor här och livnär sig på att odla saker. Kokosnötter bland annat tror jag. Och frukt och grönt. Hon som tog emot oss först här, hon skulle gå in till Taiohai. Och det är nog ingen lätt promenad tror jag inte. Hon skulle komma tillbaka imorgon sa hon. Här kommer floden då. Men det är vattnet som vi tvingade upp jollen genom. Bajset. Ja, tack. Ja, så här passerar vi alltså då förbi folks trädgårdar. Ja. Och de bor ganska enkelt i liksom skjul eller ja, så. Det kanske inte är här. Vi tittar alltså på de här skalen. Undrade vad det kunde vara för någonting. Okej, nu blir det utmanande här. Nu blir det vadning här. Du kan ha kanske skorna på dig, jag vet inte. Vi får börja med att hitta rätt ställe tror jag. Skicka Julia först. Ja. Och så ser du var hon stannar någonstans. Ja, vi har haft med oss både vandringsskor och flip-flops eller foppatofflor. Så länge har det gått bäst med foppatofflor. Ja. Det är lite blött här och där. Vi kan se om vi är i buren eller vill du gå. Ja, vi kan se. Det är ganska farligt också. Det är farligt, du kan hålla handen. Ja, vi tog oss över men det var nära ögat. Ja, det här var väl den svåra passagen tror jag. Men vi hade 2 extra vuxna händer så det gick bra. Det var väldigt, hit upp vart jag blöt men... Vi hittade lite pamplemousse på vägen här. Smakar det gott?
Vi har lätt att ha en tid. Ja, men det finns massa. Ska jag ta den där, mamma? Ja, ta. Och nu börjar man se vattenfallet här. Väldigt fina vyer. Nu hör vi vattenfallet här i bakgrunden och ganska nära, tror vi. Eller? Ja, och vi passerade en grupp människor som kom från vattenfallet och de gjorde vågen för Erik när han kom. Han är riktigt duktig, 4 år och går så här långt. Det är lite utmanande här, men ett steg i taget. Så. Okej, ska vi gå över? Japp. Gå över floden. Hör ni vattenfallet då? Hör ni vattenfallet? Nej. Men vi har ju det här. Ja, det här är också som ett litet vattenfall. Ja, härifrån kom vi, från det här hållet, och här mitt ute i djungeln så är det stenmurar alltså, och folk som verkar ha bott här kanske då under genom några tider, och vem vet, kanske var gläntor här innan, men nu är det rätt så mycket mygg och här får man krypa på alla 4 nästan. Erik han kan ju gå rakryggad under det här, men för oss vuxna är det tungt. Med ryggsäck också. Ja, det var det med benstyrkan. Aj, aj, aj. Ja, det är jättesvårt där. Nu är det dags att passera nästa flod här. Ja, Erik, du kan tvätta händerna här, Erik, om du vill. Du som har skit om händerna. Passa på att tvätta händerna. Han ramlade innan han blev skitig. Men nu har vi inte långt kvar till vattenfallet. Det är här borta i dalen. Bara 500 meter tror jag. Vi följer de här stentornen. Så det är ett stentorn på vardera sida här. Då behöver man gå över floden. Det är magnifikt, kolla. Häftiga väggar i den här dalen. Ja, stora bergsväggar. Ja. Nu är vi äntligen framme här vid vattenfallet. Det har tagit oss nästan 4 timmar att gå hit. Vi har väl underestimerat tiden det tog, men det är liksom att gå på såna här stenar hela vägen. Och sen har vi Erik som kämpar. Så klockan är 2 här nu och vi behöver nog gå tillbaka för solen går ner vid 5:30-6. Då blir det mörkt så att vi känner oss lite stressade. Men vi får titta in vattenfallet. Och det är ju ganska häftig bergväll och vägg och hela dalen här är ju fantastisk. Det är väl nästan det som är häftigt. Hur känns det här då? Inte så roligt. Jag hade gått så himla långt för att se lite vattenforsa. Ja, det var inte jättehäftigt vattenfall. Nej, det var det inte. Bergen är häftigare än vattenfall. Ja, bergen och de grönskande väggarna här. Men jag håller med, vattenfallet som är här var inte jättemycket att hurra för. Men Alla andra sa att det var bra. ja, ska man lita på andra människor? Nej. De har kanske inte sett något vattenfall. Ska vi gå tillbaks då? Innan det blir mörkt. Det är inte, Nu kommer Erik också! det är inte bra för att vara Wow, lillkillen, vad duktig du är! Ser du vattenfallet, Erik? jättehögt. Det är det enda man får se. Jag hade trott att det var vattenfallet som var det häftigaste. Men det är det här som är det häftigaste. Alla bergsväggar, allt grönt. Häftigt. Verkligen. Håller ni med? Ja, jag har också en känsla av att vattenfall, det kanske inte är så högt flöde nu. Det hade nog kunnat vara mer vatten.
Lite otur kanske? Ja, lite otur tror jag. Och jag tror inte att det vi hör och ser i alla fall är hela flödet i bäcken. Så det kommer säkert ifrån sprickor och sånt där också. Ja, här ser man ju, här kommer det lite. Ja, Ja. så det blir många bäckar små som man brukar säga. Men den här ön är ju fantastisk när det kommer till alltså klimat, till omgivningar. Helt ofattbart. Det går inte att beskriva. Nej, det är vackert. Och, det är ju bra att ha de här stenrösarna för att hitta vägen. Och de här bergspassen är ju inte av denna världen alltså. Det är 500 meter rakt upp. Nu är vi på väg här i djungeln. Oskar och Nils, de är långt före. Jag vet inte var de tog vägen riktigt. Men jag och Erik är ute och går här. Oj, oj, oj. Nämen! Där kommer en kille. Här ser jag något rött hår. Ja. Snyggt grabbar. Nu är det bara halva kvar, vägen kvar. Jobbigt. Du är duktig. Vi är då till vattenfallet. Och sen var vi då tillbaka. Ja. Vi får skynda oss tillbaka nu så vi hinner innan det blir mörkt. Ja. Så kolla på Flerösefallet där. Och så tar jag fram lite chokladbollar. Ja, nu är vi på väg tillbaks från vattenfallet och även om själva vattenfallet var lite av en besvikelse, får vi väl kanske säga. Man såg inte ens var det kom ner i pölen någonstans, alltså i dammen under. Så är vi på väg tillbaks nu och alla har varit jätteduktiga, framförallt barnen. Det var lite längre och kämpigare än vad vi hade trott och nu är vi inne på sista halvan. Alltså på väg tillbaka till båten och vi har lite brådis för det blir mörkt och dessutom tidvattnet drar sig tillbaks så det blir kanske lite svårt att få ut jollen ifrån den lagunen där vi förtöjde. Men vi ser på, vi har gott hopp och vi pratar om vilka filmer och vilket godis vi ska konsumera när vi kommer tillbaka igen till båten. Så häng med så får ni se om det här slutar lyckligt eller om vi får sova och bli mygguppätna i djungeln i natt. Nej då, vi har några timmar kvar så det ska nog gå bra. Bara ingen gör illa sig eller så. Det är svårt med underlaget här. Det är mycket kullriga stenar. Lite bättre nu än vad det var närmast vattenfallet. Men om någon kilometer så kommer det att bli mera gångväg. Så vi har bara en ganska tuff passage att passera till med ett vattendrag, en fors så att säga. Den första vi kom till blir också den sista. Den var rätt så bred och rätt så mycket vattenflöde. Och en av de svåra grejerna här är just att vi blöter ner fötterna hela tiden så att vi vill inte ta på oss vandringsskorna utan vi får gå i princip hela vägen i våra tofflor eller foppatofflor. Så Erik nu har fått på sig sina skodon för att få lite mindre ont. Så då får vi bära dig över allt vatten. Men det går bra. Jag känner mig ung och stark. 25 år max. Ja. Nu är jag bara 4 år, men sen så fyller jag 5 år. Ja, då blir allting bättre. Ja. Kanske. Och du är ganska blöt va Nils? Ja. Vad har hänt? Jag har blivit med mig. Ramlade du i forsen? Mm. Ja, det var lite klurigt på de här stenarna. Mm. Du blev också blöt när du försökte dricka kokosnötsvatten. Det var bara en tröja. Jaha, fick du det på dig då?
Ja, han drällde så att han blev blöd hela här. Nej, hela det här. Ska vi se om vi kan gå tillbaka här nu då? Ja. Men det är ändå bra att de får lite till försprång. För annars går vi om dem hela tiden. Och vi kommer ju komma ikapp dem. Ja, vi kommer komma ikapp dem. Ska vi gå? Ja, då går vi. Nu är det många trötta ben här. Erik får åka famn hos Niklas. Det är en tuff vandring det här. Vi har varit ute i 6 timmar nu och inte tillbaka än. Så det var nog lite över vad vi mäktar med och klarar av. Men det är ett äventyr. Vi tar en dag på stranden och vila oss imorgon, tror jag. Och nu är vi tillbaka och får på med oss. This is for you. Oh, thank you! For your visit. Oh. Jag vet att det var samma hund där inne. Hunden där vita. Jag tror det var där inne. Oj, det är försiktigt. Nu har vi hämtat 2 klasar gröna bananer, 1 klase gul banan. Vi köpte en gul och en grön, fick vi en grön på köpet. Vi köpte 5 på Melos, men jag tror vi har 15 med oss hem. Jag ska bära dem. Vi lämnade faktiskt en där inne. Vi kanske kan lämna kvar med till Småland. Hon skulle ju vara borta över natten. Ja, just det. Hämta dem imorgon. Men vi får försöka konka. Ja. Bra jobbat hörni. Om det behövs kan jag bära 2 bananklossar. Ja, jättegärna tror jag. Vi är fullastade här. Oskar har 2 bananklasar och jag bär alla pomelos och en matlåda här som inte fick plats i ryggsäcken för den är också full med pomelos. Ja, det är en väldigt mysig by det här i alla fall, de är väldigt gulliga. Väldigt många bananer har de. Ja, mycket bananer och pomelos har de. Ja, jo. Jo då, nej men det är fingerspet och sådär. Vi fick massor med bananer gratis. Ja. Vad gulligt av dem. Ja, nu blir det tillbaka till båten och ta kväll då. Ja, precis. Kanske få digga en massage, en axelmassage. Det där är en rocka. Det är en djävulsrocka va, eller? Det kan vara det. Den är svart. Det är så att det kan vara det. Jag måste kolla. Jag måste komma närmare. Det är en djävulsrocka, är det inte det? Jo, den är hon. Den är hon. Djävulsrocka. Ja, det är det. Den är liksom hon som är så. Vad häftigt. Nu, komsi då, rockan. Ska du klättra upp på hopptornet och kolla? Ja. Kolla! Den var stor. Ja. Kom tillbaka då, hörru. Nu vänder den sig om. Alltså det gapet där fram ser liksom jättekonstigt ut, ser ni? Ja, men det som sticker under gapet, det är honen. Ja. Alltså, det är de. Och ni var ju för den hela tiden dapar. Ja. Ja, det gör så. Den här djävulsrockan är kamouflerad så på svart på ovansidan och vit på undersidan. Den är gjord så att om man är under rockan ska man inte kunna se den för då är himlen vit. Och är man över den då ska man inte kunna se den eftersom att man ser knappt botten. Nej. För den håller till på djupt hav. Och det stämde ju, det är lite svårt att se den nu. Vi ser den ju, men det är lite svårt att se den. Ja, nu är jag med redo för nästa projekt här. Vi har haft 2 vilodagar efter vandringen. Och det var superhäftigt att se djävulsrockor, verkligen. Och nu har solen kommit tillbaka. Så nu ska jag hoppa i plurret och skrapa lite på friborden. Alltså sidorna av båten, det har växt ordentligt mycket där. Jag gjorde halva sidan här för någon dag sedan och Niklas gjorde också en halv sida. Så nu är det väl 2 halvor kvar då, får se hur mycket jag hinner. Men det känns skönt att vi kan börja ticka av projektlistan och börja beta av sånt som ska göras.
Så jag går ner med stekspaden i högsta hugg. Vi har kommit fram till att det är en ganska bra. Det behövdes någonting hårt för det har suttit hårt fast här alltså. Efter seglingen över Stilla havet. Jag vill även passa på att säga hej och tack till alla nya prenumeranter. Superkul att ni har hittat hit till våran kanal. Vi delar ju med oss högt och lågt av vårt äventyr och just nu befinner vi oss mitt i äventyret. Men vi har faktiskt delat med oss av allting hur det var från början, alltså dag 1 från att vi fick idén. När vi gick utbildningar, sålde huset, köpte båten, ja, allting finns dokumenterat så det är bara att kolla från avsnitt 1 om man vill. Så det kan jag verkligen rekommendera om ni vill veta mer om oss och våran bakgrund och hur det är så att vi har, ja, hur vi befinner oss här, hur vi har tagit oss hit helt enkelt. Både seglingsmässigt och personlighetsmässigt och många mentala bitar som vi har gått igenom. Men som sagt, nu ska jag hoppa i plurret här. Hoppas att ni vill fortsätta följa med oss på vårt äventyr. Vi ska så småningom fortsätta mera västerut och segla vidare så att det blir mycket spännande att hänga med på det. Glöm inte att trycka på prenumerationsknappen. Gör en tumme upp och gilla det här avsnittet om ni gillar att hänga med oss. Och skriv gärna en kommentar för det uppskattar vi. Ha det så bra så länge så hörs och syns vi. Hej då!